Elisabeth Tarras Wahlberg fick den här frågan 2005 i Aftonbladet. Mm. Hur känns det att en del är rädda för dig? Ja, hur känns det att en del är rädda för mig? Jag vet faktiskt inte allvarligt talat om så många är rädda för mig. Jag är ju ganska diplomatisk av mig och sådär. Men det är klart att det kan ju finnas tillfällen då jag kan vara jättetjurig och jättearg och sånt där. Och då kan nog mitt humör vara lite jobbigt att göra med. Då kanske man kan vara lite rädd för mig. Men ja, folk vet ju att det går över. Så jag vet, jag tror faktiskt inte att så många är rädda för mig. Du vet, nu är klockan 6:01 redan. Herregud. Det betyder att vi ska ta fram låda nummer 3. Aha. Här i kommer du kommer få dra en lapp här och så ska du få skriva en egen och lägga ner. Det här är alltså frågor som andra kända gäster har skrivit. Ja. Okay, så du ska få några minuter på dig och fundera ut din egen fråga. Ja, just det. Patrick Poo och Lazy on my way här i Petri Populär. Ola Salo är med i återvinningsintervjun. Vi är inne på de sista skälvande minuterna. Ola håller just på att klottra ner sin fråga. Mm. Men först ska du få dra en. Ja, just det. Känner du dig redo? Ja, visst. Varsågod. Oj, nu blir det ett utropstecken istället för ett frågetecken. Panik! Det blir ju liksom som att någon får ett påstående istället. Här får du dra. En väldigt stor fråga. Mm, kör. Ska vi se här. Okej. Okay. Ja, ska jag läsa den själv? Ja, nu får du läsa själv. Äntligen. Det här är en väldigt fin fråga tycker jag. Är det en fråga som jag tycker vittnar om att den som har skrivit den har en stor självinsikt? Ja. Eller sådär. Är det självinsikt eller ja? Jag vet inte, för jag ser att det är Henrik Schiffer som har skrivit den. Mm. Han skriver så här. Är du rädd för att de ska märka att du inte riktigt har täckning för att sitta här? Det är en väldigt bra fråga. Ja, det är en jättebra fråga. Och den visar ju liksom, den visar väldigt tydligt att, ja, det, jag antar att det här är någonting som han har frågat sig själv ibland. Och det visar att han är precis så ödmjuk som jag har uppfattat honom. Jag tycker han verkar vara en väldigt ödmjuk kille. Och mitt svar på den frågan är att jag har en sån känsla tror jag de flesta har som jobbar inom artisteri. Att man har någonstans drivits, visst älskar man musik och allt sånt, men sen också så är det ju det som driver en också, att man har inom sig en liten plutt som bara längtar efter att bli uppmärksammad och få bekräftelse och allt sånt. Och som på något sätt kanske alltid är lite orolig för att man inte har förtjänat den uppmärksamhet man har fått och sådär. Mm. Så har jag definitivt känt många gånger. Men just nu känner jag att jag har nog täckning för det. Frisyrer och så vidare. Ja, men jag har varit med i en sån bra föreställning nu och gett ut som bra skiva. Och det är ju värt att snacka om det och så. Jag kan ju säga att mitt trick för att komma ur den känslan är att se sig själv som en del av någonting större. Det är inte bara på grund av mig som jag sitter här. Det är ju på grund av att jag har liksom varit i bra sammanhang. Liksom, i nu har vi bara 35 sekunder kvar. Får läsa upp din egen fråga också. Ja, jag hakar upp mig på det här med namn på stil. Grejer. Så då, min fråga är, vad skulle du kalla din klädstil du har idag? Vem hoppas du ska få den? Jag vet inte, George i Seinfeld. Han brukar nämligen ha namn på sina klädstilar han har. Men det är ganska liten chans att en karaktär i en nedlagd tv-serie skulle dyka upp här. Tack för idag, Ola Salo. Tack ska du ha, Hanna Fahl. Är slut för idag, det ska strax bli P3-musik. Men nu är det dags för P3-nyheter.